Röven som myror på natten. Ah, min fingrar. De blöder. Jag tror det var en sån som man gjorde förr, du vet. När man trycker upp det i röven och sen blir öppna den. Och där spräcker allting. Det kom inte till det spelet. Hur fan kom min kamer? Helt normalt. Frågan är hur fan han kan klara att stå upp nu. Rick Astley. Hur fan kan han inte ha svimmat? Vad du vet, fan inte. Åh, upp till dörren, fy fan. Okej, han kommer antagligen komma tillbaka. Då kommer han gå in dit antar jag. Då gör han lite skript. Vi måste jobba till escape. Vad fan står det? Elevator needs a key. Oh, det var här vi var innan. Jag såg det där när vi åkte i rullstolen. Flytta på den. Men det måste vi göra för att komma tillbaka ändå. Ja, det känns inte bra när vi måste göra det. Så att ni gärna ska komma där. Det är lite fucking god där man kan göra. Hål, din sängen. Det är det, va? Vad fan heter det? Galler. Det man kan komma in på. Se faktiskt. Ha, du tror att jag gick igenom där? Fan. Lukten. Oh, musiken. Hey, nobody likes a quitter. Musiken är asläskig det här spelet. Passar jättebra. Tom ser det som mitt med sängen. Dörren tänkte du på det? Ja, det är så. Vad fan är vi som var så? No, the way have you, the way that here. Also good to have one compass, no? Oh, fear hall.
Kom inte bara tillbaka hit. Det är bara en tidsfråga när han kom hit. Men åt det hållet som vi var då. Alltså i där vi har med filmen. Vad ska vi göra? Det fanns ju en väg där. Nej. Det är inte ett skit eller? Här har vi ett nära ställe att gömma oss eller vad? Vi får se när han går då. Fucking hell, varför ska det vara så lång jävla korridor? Han ser ju oss här. Nej. God vets det här. Jag vet inte att det är så lång jävla korridor. Han går sakta, ja. Han springer inte, tack och fucking lov. Det är jävligt bra att han inte är. De har varit lite snälla i alla fall. Fast det här är inte sin... Han kollar under. Det här är inte sin same difficulty. Nej. Det fanns normal, hard, very hard, insane. Vi kör på lättast alltså. Hey, nobody likes a quitter. Fan, du körde in igen. Honom måste han ju köta upp någonting. Hey, nobody likes a killer. Hur fan kan du göra det med bara 8 fingrar? Jag vet inte. Som att en timme är plötsligt. Alltså. Bra för... Vad uppnådde vi med det här? Fan, nyckeln bula var här någonstans. Vet du vad vi kan göra? Nej. Jag kan inte stänga en hårt. Det går inte att ha stänga sådana sakta som man där. Det är blod där. Follow the blood. Fan, om vi ser en skugga här, då är det bara på över sig andra. Var fan kommer ljuset ifrån? Thank you.
Jag vet inte vad fan han var någonstans. Jag hörde bara ljud. Klipp ut mig. Nej! Helvete! Han är för fan... Varför? Dem jux! Men vilket jävla håll tog han då? Hiss jävel. Fungera. Fungera för fan, fungera för fan. Ha. Ha ha ha. Kom inte ut i. Ah, nej för fan där. Nej. Get fucking ready! Get fucking ready! Jävlar! Jävlar!